Ligger på sängen och tänker på skoldagen. Hur den alltid känns utdragen. Hur varje dag känns som en audition. Kommer jag bli uttagen? Är det jag eller känner vi oss alla ensamma? Varje morgon är densamma. Jag ser mig i min spegel och hittar bara felen. Jag är trött på att rösten i mitt huvud ska jämt höras. För idag ska vi mätas, vägas och jämföras. Det är hälsokontroll hos skolsyster. Sitter och väntar på min tur i min stoldyster. Det är min tur nu. Vågar jag ställa mig på vågen? Brädan? Eller ska jag undvika såren? Rädslan. 142 centimeter, 45 kilogram. Du vill inte veta min omkrets. Det här är inget jag vill dela med min omkrets. Men lunchrasten kommer nu och alla vill veta. Hur mycket vägde du då? Snart är det min tur att rapportera. Även om jag vet att det saboterar min självbild när de kommenterar att jag väger mest i gänget. Jag borde stannat kvar i sängen, men jag är en krigare. Jag bestämde mig där och då att nästa år ska jag vinna. Jag ska bli bäst via att väga minst och ingen bully ska bully me. Men jag blev bäst via anorexia och bully me. Spola fram ett år och jag vann. Vägde 23 kilogram. Men när jag kollar mig i spegeln har jag aldrig någon chans. För jag ser fortfarande samma tjockis som inte kommit någonstans. Ingenstans, ingenstans, ingenstans. Vi landar här i ett nytt land. Fritt land. Tacksam för trygghet, men jag kanske borde bytt namn. Pinsamt. Jag tänker om snabbt. Hur ska jag ta mig någonstans? Hur ska jag navigera utan kompass? Hur ska jag tala utan ordförråd? När jag knappt fattar språket. Hur ska jag tala när de skrattar åt mig? Jag börjar observera, iaktta, acceptera att ingen vill bli som jag. Så jag måste bli som dem. Men de skrattar och fnissar, tasslar och tisslar, visslar i korridoren, ropar neger jämt, neger skämt efter neger skämt. Försöker få ner den jämt, så det är klart man är nere jämt. Ibland förstod jag inte ens vad de sa. Jag kan inte läsa och skriva, men jag kan läsa mellan rader, så jag vet att det inte var något bra. Vi kom precis hit och jag vill redan dra. Men det finns ingenstans att dra. För mitt moderland är ett bombnedslag. Och till slut blir man van med hatet. Vardagsmaten, van med saker. Barn på gator, barnsoldater, barnmassaker. Vi lämnar allt det där, men jag är ändå ont i magen. Vad ska jag svara när mamma frågar om min skoldag? Hur ska jag säga att jag inte vill tillbaks? Vad ska jag hitta på för orsak? Imorgon är det torsdag. Blodpudding, så jag måste gå till sidan när jag hämtar skolmat. Mamma, jag vill inte gå dit igen. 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 Jag vill inte gå. Jag vill. Måste vara ny här. Ställ dig längst bak i ledet. Jag skiter i om du var här först. Vi kan göra upp på skolgården efter skoltid om du törs. Din jävla tönt. Fegis. Fegis. Spring när du ser mig. Finns ingen hjälp på polan. Glöm om du tänkt och gola. Du blir sänkt i skolan. Dränkt i toan. Dränkt och spolad. Påhoppad. Påspottad. Fast en vuxen blir påkopplad, så mobbad. Jag vet vad du tänker. Jag är dålig och ond. Jag kanske gör allt det här för att jag själv fått ont. Stick härifrån med din amatörpsykologi.
Vadå, krävs det ett geni att fatta? Ja, jag fick stryk av pappa. Du har han att tacka för varje slag du får av mig. Okej, men du får bara se han bli hackat på. Trackat, stackaren borde backat, men han valde stå kvar och bli klappat på. Vackla, då jag lacka. Hela skolan ska veta att de inte ska våga snacka. Våga snacka, vet du vem jag är eller? Har du fått nog än? Du har det bra hemma, ändå är det du som är ängel. Och jag som är boven. Det är jag som förlorar, även om jag vann idag. Jag som får skammen dra. Jag kan verka hård, men det är bara plast. Laminat, har mitt budskap gått fram idag? Säg mig, vem är offret? Är det han eller jag? Är det han eller jag? Ha? Är det han eller jag? Ingen som ser mig. Ingen som ser mig. Så jag lägger upp saker. Bilder. Status. Delade länkar. Följer personer jag inte vill följa. Gillar saker som jag inte ens gillar. Det är bara taktiken. Jag har hört att det är så man ska göra för att öka trafiken. För att öka besökare och stärka profilen. Jag är kluven, men det känns nödvändigt. Jag la upp en bild igår. En söt selfie. Men fick bara hat. En diss efter en diss. Ville bli poppis men blev ökändis. Slag efter slag. Jag fick slag efter slag i form av en kommentar efter en kommentar. Vill du veta vad de sa? Fett full bild. Fett mycket smink. Kolla urringning. Hon har inga bröst. Kolla plankan. Surfbrädan. Kolla vilken tönt. Henne kan man göra mycket skämt om. Är hon 5 eller 15? Lol, hon ser bara ut att vara 5. Är det han eller hon? Låt mig gissa, det måste vara hen. Miss Foster. Kolla vilket odjur. Omänsklig, fett läskigt. Trans eller homo? Eller är hon lesbisk? Låt henne vara. Jag känner henne, hon vet inte själv vem hon är. Eller vart hon ska. Hon vet inte vem hon är. Hon vet inte vart hon ska. Hon vet inte vem hon är. Hon vet inte vart hon ska. Vem är jag? Vart ska jag? Vem är jag? Den här dagen hörde inte väckarklockan. Inte för att jag försov mig, men för att jag somnat in. Så låt det här vara väckarklockan. De brände min jacka. Kissa på mig i duschen. Kasta min mat under lunchen. Så jag fick börja äta med en vuxen. Som om det skulle göra att allt var lugnt sen. De skrek och slog. Det var inte de som skrek på mig jag var arg på. Det var de som stod där bakom och log. Det som stannade kvar och tittade på. Inte det som drog. Jag var inte arg på de oschyssta. Jag var arg på de tysta. De som såg men valde att blunda. De som inte sa något. De som tittade bort. Jag var inte arg på dem som inte brydde sig. Jag var arg på dem som låtsades bry sig. De som vill veta hur det känns för en, men vill inte gå i en skor. Jag praktiskt taget skrek efter hjälpen. Det kändes som att ingen ville höra ens ord. Varför ska jag lämna ett brev där jag förklarar mina känslor och brännsår efter alla skällsord? Det är bara när du blundar som du inte ser varför jag begår självmord. Jag begår självmord. När de såg mig och ingen sa nej.
sista och schyssta. Mitt namn är Mola Mar. Idag jobbar jag med ungdomar som varje dag berättar deras historier för mig. Deras egna berättelser. Det är något att lyssna på dem som inte längre kan vara tyst. För när tystnaden pågår för länge är de tysta som blir oschyssta.